Nummer 2, Peter. Nummer 8, Josef Edelosa i Rui. Nummer 11, Kevin Beck-Fries. Nummer 13, Gabriel Batson-Seversson. Nummer 28, Philip Martin Ragnarsson. Nummer 25, Daniel Pedersen Djurus. Nummer 30, Jonas Fosavik. Nummer 42, Arjen Krosnøy Poulsen. Nummer 44, Nicolas Naukley. Nummer 45, Saman Sjurarsson. Nummer 48, Mitchell Eisker Poulsen. Og nummer 24, Magnus Lester Jakobsen. Og watchen ut til høyre først, siden Sebastian Kristensen, Tjaldur Johansen og Jakob Og lige til Kyndil, nummer 8, Kvinnur Eirik Clemensen. Nummer 12, Jonathan Borensvike. Nummer 2, Niklas Johan Eiresnoff. Nummer 3, Marcos Sjekov. Nummer 5, Karen Clemensson Matras. Nummer 6, Tobias McLeod Tjaldur. Nummer 6, Palle B. Pedersen. Nummer 8, Christian Dahl Christiansen. Nummer 9, Heiner Magnusson Gård. Nummer 20, Carl Christian Kotron. Nummer 11, Mathias René Olsen. Og nummer 15, Philip Bendix Larsen. Og watchen til Kyndil, siden Simon Høymars Pedersen, Tobias Nielsen, Davor Levinsen og Jan Ausen. Og døverlisten ble til Levi Pedersen og Oda Fotolo. Takk for det, og døverlisten Pedersen. Ja. Så blir vi Neistin velkommen til Distin i middelen. Heina Fjers og Kyndil her, altså FAXE kondi Steba-finala tja Drangjon 14A. Her Kyndil og Heina Fjers presta saman. Nek. Drangjon 14A tja Heina Fjers og Kyndil som presta saman. Och som jag sport med det så är talan om en spännande stivant då. Det är en kapast omframt H71. Tatt om det till landskapen i Neistin. Här Kyndil vann senast av Distin 26-24 Heselin hittest till han som börjar vid Bötnon. Det är Jonas Fossabrik och högra batche. Philip Bartom Ragnarsson med tvirrat Jonas blir skjota men god bjärging. Jonathan Borensvike. Och så Kyndil fram och anlopp.
Kalle Petersen. Skorar första målet. Josef Etinosa Huri. Så ser att Rui. Det är bra här i mittfältet och han skorar Klaksvíks första mål. Kyndil på ett mål alla baster. Och efter David skulle här vanta utsökt ett utsökt all upp ett all upp. Karl Christian Kodron. Bröder Jöknen och för brottskast. Men Malmö Björgar. Ole Lindenskog Johansson vid sin fiskbjärging. Bjärg på brottskast. Rimmar början här. Vi FAXE kondi i Steba-finalen. Tjaldur 24. Josef att Jöknen kör henne fjärs. Och Håvas Jonathan är rätt så någon i Kindsmalen och så. Ända där vi har tagit en första möte att vi frukast här. Filip, om man har högra vank. Inte orka plås i hans förre, så det är Jonas Fossavik. Trever fram efter och där blir frukast och dags visst utvisning. Kalle Petersen för honom. Josef, Filip, Jonas, Varsåta, Taklauer. Karl Kodron vid tacklingsnäm, men han blir sen här Jater, spelar ut av spel. Josef, Filip, Jonas passar på befär. Passar det går inte och känns att kommer mittlen och det ska inte se kul, men han är för i bulten här. Så Kyndil och Søljan, Jonas Vojare och till Filip Ragnarsson. Som skorar så första mål och han får skjuta 2-1. Karl Kodron till Filip Bendix Larsen, han är några plats, han vill ansvara väl. Archer krossar Paulsen och tacklingen här som förra Sigland Champions. Det är till Kyle. Filip. Och det högra vanche. Jag vill krossa bollen. Heimer, Marinason Gord och högra vanche cha. Sen ner han. Spelar där inne. Karl Christian Kodron. Det tacklar. Röjn Astrid att det tacklar mittfältet. Och nu har det skomt Kyndilsmän. Kyndilsstranger. Det tar blocker 4, men det blir hotnankast efter. Till Kyndil. Karl Kodron now. Vinstra batche vi tacklar. Det är en lås på bollen i halta. Jag vet inte om det här kommer spela flera bollar i högsta inte, så det ska komma skott där. Hade Karl. Och att hotnankast. Ja, det är så att det tillkörs för så kan de spela 4-4 så jag ska alltid skjuta och känns med här skott några färger, men jag finns hotnankast i flera för och frukast där så är det framme så senaste skott någon och att Karl. Han ska boja till att det var flöjta. Kommer ner. Och tvärs om ballspalt. Snilt. Och där slutar i målet.
Christian Dahl Christiansen. Shortstopper 2-2, avslår nummer 8. Christian Dahl Christiansen. Öjliga snilt. Och Orvätje. Fra Montavera Heimekord så skett hotnankastet tvärs om vötlen. Jonas Fossa brukte sin shottar över en kinsmänner brukte långa tøy och fick kurset i någon. Och jag maler. Karl Kodron för en strax ser. Rimmar alltså. Först ser det väl Jack Broad från högra backen. Ja, Heinan Fjärs. Så en attsfär allt rätt. Från vänstra backen från Kyndil. Jonas Fossabrik på Karl Christian Kodron som börjar sin analysis av kursen backen. Josef. Jonas Fossabrik. Ja, öl är sunt över han i 16-finalen förra kvällen. Jonas Fossabrik tog och en vantant att han skulle ha en stor night till i 14-finalen. Höger backen China fjärde i bulten här. Börjar finna Filip Bardom Ragnarsson men där finns ju timing annorlunda dator. Jonas Fossabrik går shot där stora fjärde ut fram vi. Ett skott fram vi. Till Karl Kodron innan sikna. Och väl avgrävt. Från Tobias McLeod i Köttlund. Kindlotta. Josef China Fjärs kommer ut till där får väl hänt från någon. Kindis mig vänner. Vi har just en nulla gång cross och ta fin crust Kindis vänner längt att dra en för ner men där får det så här. Oj, inte flygas där. Han för skärmen med sabelten. Länkast Jonas Fossabrik som för in och Thomas Janai till. Vi som så i stacklaver. Kyndil kan fram med Öja. Kyndil kan fram med Öja. Palle Petersen. Nice av Alisson och så röjnas inte ut och ettast eisne. Christian i högra vänster får fädra bulten och till räckbänka kakten och till Island möjligt att ändra var vi Kyndil kanske varva i bulten. Och det är som så Bromsen nästan får in grejer. Palle Petersen. Innan sikta till väl spalt. Och Tobias kan öka på 5-3. Tobias McLeod i Köttlund. Heinan Fjärs har nu alla bjattor. Så vinner till Filip Ragnarsson. Etnas akkurat Kintsmån håller fast. Jonas Fossabrik. Tvärs som till Filip och väl spalt innan Stigande Mitchell med Hirilsak. Mitchell Eiskar Paulsen och Strikten till Heinan Fjärs. Tack så kan gå möjliga och ta Tjelja Jonathan i Kintsmål. Det är inte stressat för att Bjärging att titta över den Hirilsak. Annars är man Bjärging.
Karl Christian Kodron. Och det är bara så gott plås här till Filip Bendix Laursen. Ska stanna mål till 6-3 Kyndil. Kyndil lösnar i alla någon. Jonas Fossabrik. Höjer att det för Heiland Fjärs. Och Kyndils vägen ständer att det för Här ser jag sökten fram. Lamma Barsen och Tja Heiland Fjärs. Josef. Etinosa Haruri. Det är bra här bant. Fröjas bäst. Banta marschen till att få exposure. Kyndils början klarar att hålla tämma alla stövna. Mitchell Leiksskráin Paulsen spelar på strikten så Josef att det Filip mitt vid att Josef gör det. Innan strikten att Mitchell han vill lite näka. Han detta så det Happy för han fjärran. Josef Etinosa Haruri. Kjærsjert Altau. Här släppte stövna. Han försöker nu till Orekva. Kyndils uppspelare Filip Bendix Laursen skipa spelare. Karl Kodron. Av vänstra backen för bollen här. Så Filip har gått loss arbete vid att för värna kanske där Palle Petersen. Innan stryk det väl spalt Tobias så rymmer mål. Tobias McLeod i Köttlund. Filip Bardum Ragnarsson. Här ska Josef heta. Jonas Fossabrik. Och på skjuta och snurrar bollen in. Monta vara mål nummer 2 till Jonas Succé. Tobias för framåt till Kyndil. Bollen sin på spel. Filip Kyndil för akkurat helt han för nöst ja Aga Krossar Paulsen. Som är fram inför matchvärden. Palle Petersen. Ruttar sig efter. Till ett skott och ett mål. 3 mål till Palla. För Filip strax. Oj, vi tacklar vår brottskast. Elendrar när första bollen och i målen. Han försöker och stund och kötte av att det skuntliga avgrat allop som muskler där i brottskastet Jonas Fossabrik mot Jonathan Porensvige. Och det är Jonas som skorar till som en firehand så 3 mål. Jonas Fossabrik. Kyndil tämmer alldeles här först ut 13 minuter. Foten framför här Karl Christian Kodron Astromse till Filip och väl spattna strikna och Tobias. För att det finns ju fjärdrån han är trubbel tja han försöker halta. Filip Bendix Laursen rymmer in spel han kan ägra stövna i brottskastet. Och det gör han. 96 till Kyndil. Filip Bendix Laursen vid brottskastet. Fajda Vera. 3 mål i John och jag gatter Öle Orvage spel från Mitchell Leiksskráin Paulsen. Hoppar inte genom fötter till Kyndil här att ta första möjliga från och spela på strikna. Jonas Fossabrik Atrilden. Heimer och Karl i Kyndilsvärn i fälla. Så Josef Tjärna för Filip. Och man har vinstra vånk. Och väl sätter in. Och att krossa i Paulsen. Nej, precis. Oj, ett av målet till Richard. Den för Fríggjadagin skottet från Karl Tja. Kyndil. Palle Petersen. In i måljatter. Den släpper bollen mot er. Får det Petron om hon skipar sig ganska synda Nuccio. Filip. Karl. Astromse har väl spalt att det men ja, här är man över juckner. Kevin Bäckfries som ställde väl för det. Tjahana Fjärs kommer in och högra vänster. Och Karl blir dömd för det. Och när kvet här. Vi finner inte chans här. Ska görs förra fett.
Vet ikke man miskjeller. Første røntna. Og Heinar Fjers kan gjøre seg alt av høsten av minka nere i ett mann av måneden. Jonas Fossabrik. Josef. Filip. Atter, helt om han har Vinstra vång, men här har inte krossat Paulsen. Fejtjebölten fram vid Jonathan i kintsmalen. Karl. Skåd om han för det. Kjeda kan skoja så kött över kintsmen. Skott arbetsvärre nu till Jonas Fossabrik som tjev dem om huvudbrutsch. Det är flickvand i köknen. Nuttjåta. Fajet har varit fjorda målet till Jonas. Och Kyndil Hjalbe. Filip Bendix Laursen skiva spelet. Palle Petersen högra batcher. Karl Christian Kodron. Stäppela kanter för fist. Ja, så ska han finna strikläggaren. Så nu är Niklas Johan Eirikstoft. Niklas. Han har blivit skaddeborster till frukast till Kyndil. Filip. Palle. Bjärging. Bjärgbrottskast. Och utvisning. Ja, Filip Ragnarsson. Filip Varden Ragnarsson ska ha varit. Han ska ha först. Palla och i töjan där bejökner. Tack han Ola Lindenskog Johansson så iras ju om till att han bjärkar ju och en tar vi hötten hon. Nu ska han börja bankla arbetsatter. Vi mot Filip Bendix Laursen av brottskastlinjen och Filip skorar sikt. Fjorda målet av Filip. Jonas Daniel Petersson Jurus som kommer in. Det Josef mittfyra. På Henka och en frukast. Brent skott från Heinar Fjärs och Kyndil kan fram. Här är bollen och hövor. Blir inte till. Kör Christiansen att lofta bollen i högra vånge. Heinar Fjärs steppar i sketchen. Och kommer fram av en kommun efter. Mot Jesse Kyndilsvärne. Oj, här. Filip satsar i Janek. Skjønner han Josef har gjort allt att men Kyndilsmän Bjarka i Erosefte. Får stäcka utsökten från Josef Eydnudeildin Erarui. Jonas Fossabrik. Jonas. Oj, skjuter kvickliga här. Lägger Jonathan i malen av bollen. Och han skorar 15 mål i här. Han är vandabygdas med övren och i Heinar Fjärs upp någon till aldrig grejt. Kyndil, ja, kanske Palle Petersen på ner i Kjetal någon eller Karl Christian Kodron i Röndeberg som är vi han vi flest i ansökan och han just nick fet just när han steppar till våra. Och så kan Heinar Fjärs fram och jauna ett avkrätt uttalstå från Kyndil. Heinar Fjärs just fullmanar nu men till rättans stämmon och i tvåjärska någon så 2 minuter. Jag tar över i minnelod av öppnen. Ja, till min kommunen. Josef. Till Jonas. Snart jag att han vinner och så skår han så satt mål. Jonas Fossabrik och så ställer Jonas. Ett minuter. Karl. Välfärd, men ja, där släpper någon och så är fritt skott så där. Han kunde också säga att jag är minst lägga frukast där Kyndilsmän men och istället kan Heinar Fjärs fram och lägga sig 8. Daniel. Och finns det jag kan skjuta igen i allt det.
teker dribblingsna och så är det stånd och försöker inte att ta nästa feti och en massa arbete vet jag. Daniel. Och Benga. Bjärgink, men chans att högra van Søljan fjärs och ta Kyndil där. Magnus. Restorff Jakobsen. Först Jonathan på den sviga vi Bjärgink, men han försöker häpnar i Jesar stövne. Halle Pedersen björ över Hilton. Palle efter. Att sin höja mitt fyra. Frukast. Han förspelar ständigt väl nu. Kinsman lightet löst någon. Halle Pedersen, är det han? Han är Karl. Så Filip Bendix Laursen. Vill Palle, här är plås. Och bötterfräs att av en normala. Fjora målet av Palle om jag tar rätt. 1-2. Filip Ragnarsson kombinator. Oj, han kör barsbein av vägen. Skrås denna mål. Filip Bartom Ragnarsson. Höjer av vägen och mot Reinon och Rottas Leisan. Han har skott åter. Gott mål från Filip och i Heinan Kjellop nu. Han har försökt ut i Orek på sig. Arrasten Värne, men det är väl här från Filip också. Det finns Filip Kjellop som att säga att sätta bulten vidare om Ednas Filip Kjellop för att ställa bulten. Karl efter. Sindro upp ner. Då man brukar ut till han släpper bulten ut till en fröjan Vinsavång. Kyndil ska göra åter. Där stäcker sig upp i all öppning chans här. Kratcher Filip Bendix Laursen. Oj, han först fäller bulten. Han försöker framåt. Filip Bartom Ragnarsson. Väl Jonas Fossabrik som Ver Hilton som är näck att ha utvisning till Kyndil. Han skorar 6 för i där Jonas Fossabrik. Skorar han sig att det mot Jonathan i Kyndils mål nu. Men att ett sikt brottskast från Jonas Fossabrik. Kända målet från honom. Så hur Kyndil släppta synter att hemma alltid har styrst någon. Han har fjärskärner. Vi var nu. Halle Pedersen. Filip Bendix. Han har spalt in Tobias. Oj, gossingspel. Mål. Tobias McLeod till Köttlån vid som fjärde målet. Han har Sera går där. Tobias McLeod till Köttlån. Filip Bartom Ragnarsson. Jonas Fossabrik. För han kör det här med. Det är ganska chans inte skott då, men 8:e målet från någon i rätt för sätt in. Jonas Fossabrik. Vi skott av Vinsarbacken. Kyndil. Vi håller på nör om minut efter för alla jam. Så spelar igång till Halle Pedersen. Halle. Plats högra vänster. Christian. Men Bjärgink från Oliver och i Heinan Fjersmaldon. Oliver Froasson Morsensen med sin första Bjärgink där. Att det Tobias. Är på skyld ju någon. Tobias McLeod i Köttlån. Vinner Kyndil brottskast. Filip teger och stannar ut och han försöker lofta någon i halter loften ut till hotnakast. Ta samman om Kjemer, Kyndil släpper Lucy sketchen. Är fullman här nu. Får akkurat fädra bulten här istället. Filip Bendix Laursen. Karl Christian Krodron. Att de sätter Filip. Så plossar Vinsavång och väl outdrast. Från Heime.
Marjunashin Gård. Heimer Marjunashin Gård vid sin första mål. Ett mål Moni efter. Filip Barton Ragnarsson, Jonas Fossabrik. Och Kyndil vinner bollen. Och tar, ja, det är trupel det som inte höll. Kyndil hever, här tvär måltal, en bätt uppgjorde loften och mitt fyra av ötlån. Och en Rydsson Kyndilsmån här, jag har alltid kört att gå om här 5 sekunder, men här kom så eisne. Och sväckna andra lattan av att han fyrsar, helt i kört kört allt det. Att här hötte klockan på från fyrsar, 20 sekunder efter, men mist upp bulten, Kyndil stjäler bulten här och en hotakande för i hållägare av här i 14-13 till Heinan Fjärs efter en Sera Fermigland förra hålläg och i FAXE kondi steba kapitlen Tjaldur 14 i AH det dessa målskyttarna så som jag skriver där här man börjar näklunda rätt. För Kyndil Palle Petsen 4, Filip Bendix Larsen 4, Tobias McLeod till Köttlund 4. Och så Heimer Marjunashin Gård 8 och Karl Christian Kodron 8. Jag halvvägs Palle Petsen ska rätta med sig 3 halvtid. Så är det rätt skriva ner. För i Heinan Fjärs så har vi skriva Jonas Fossabrik var heilig 8 mål. Så är det Magnus Restaf Jakobsen 8 och Ajak Krostai Paulsen 8. Filip Bardum Ragnarsson 2 och Josef Etinosa Harui 2. Tack för att jag förstånd till Samans. Och Bjärskar här har vi 2 Bjärskar i Heinan Fjärs målen. En till Ola Lundskar Johansson och en till Olof Rosen Morsensen. Och sen ett trutchar till Jonathan Borensvik. Borensvik är inte helt visst hur du uttalar namnet. Jonathan och Kyndilsmålen. Det vet trutchar Bjärskar. Och så kan jag säga att det som spel här värre så är det alltså backar som alla tøyna släppa kant. Tøy Malmen är en norsk nektar bultar än så. Men det hävdar vi geva i minsta läge frikast ta så Bjärn Schemer och så hur tungt är det att vara handbollsmål i onken då och tar Bjärn så är det mycket mer bara skrasset där här. Vi har alltid satt något om man har lött. Gåer höjder och i Storhötlen vid chattner. Nu vet ta för alla göra kvällte. Det stod all kväll där om vi kan se så här. Här under satt halvlek FAXE kondi steva finalen Tjaldur 14. Kjevgatra Kynsmen Kynsranger. Då kommer väl för ut ur
ut ur skifterum någon till en sätta halvleken. Jag vet inte orda vad att han är eller. Vi ser här är så väldigt lust att ta för omstundar till kötta blå vänster. Vi är så stor i höllen men nu kommer där så här han fjärs stranger. Vi har så en röptre nu större faktande Bialsbalkon. Ja, finns ju koppat testen. Alltså inte så VM. Efter att jag att säga Kyndil heje Uva det allra mesta, men så plötsligt så stäcker jag upp i allom Tjadamon. Hagen kan det Heinenfjärsberg han fick. Orek var Kyndil spelet. Och till Lesna och då är vi lite Uva här och den satt ni hålla igår börjar. Tobias McLeod i Köttlund sätter spel igång. Han är i Sverige, han står läggaren där. Så det är Karl Kodrona vänstra batche. Filip Bendix Larsson mittfyrre. Palle Petersen högra batche. Christian Dahl Christiansen högra vantje. Av vänstra vantje Heimer. Marinarsson Gård. Och i mål Jonathan Borensvig. Karl. Vill Palla. Heter. Oj, så snäja sätter han i kökten. Och vi helt också fast. Det blir brottskast. Ja, känns som Lut ju inte plås i så stövne. Men då någon alla i baren ser. Eglopp. Och här då. Tar vi Karl Kodron i för att tagga mot Ola Lindenskog Johansson i Hammersmallen. Och Kinsberg skorar. 14-14. Kyndil för goda början och på sätt med hålla. Karl Christian Kodron vid brottskastet. Jag försöker lägga här vid Jonas Fossabrik så är det Daniel Pettersson Juros, Filip Bartom Ragnarsson och man finner plåst ett sån akkurat inte. Ta samman omkärmer. Jonas, Daniel, Filip. Det var en shot av Jonas men bant att först sig och bättre för att detta är Kyndil center. Karl. Det är bra. Men försöker få hända bulten. Karl där. Filip. Karl. Går out. Langa till Stångut. Han försöker steppa i skräcken. Och lofta spötten här. Blir okross till så för Kyndil på någon. Kyndil Strange ska kanske helt säga. Det Strange fyrstan. Oj, jimmar alltså från Jonas Prester harst i golvet och bättre inte in till Jonathan så fram Bjärgeger. Så bättre fram med och Fajan Bjärsar ner häpnare. Filip Bartom Ragnarsson loftar honom. Fajan Bjärs söknast ett läsnjatter. Daniel Pettersson Juros som har vunnit. Jonas. Tacklar. Magnus Stressaf Jakobsen. Sätter botten spelar högra vänster så Jonas Fossabrik från sin Filip. Så Magnus. Take fair now. Men Jonas och Nuncha Fera mittfyrre. Det ska han ganska snabbt. Men goda tacklingar och i Kyndilsvärne. Filip Bendix Laursen främst för mattvärne för stäcka. Och en kan jag upp Nuncha har han björser. Filip. Jonas. Filip Ats. Jonas. Och Bötsen läser. Filip Bendix Laursen loftar honom. Kyndilsvärjan ständes in här. Kan föra fram och svära efter. Palle Petersen. Filip Bendix Laursen. Palle efter. Där söktas en strik nu. Båda kastar in och till om reppe. Men det är frikasten på en dörren.
Jonas och Daniel i midvärden tja Heinafjärs få tätt fyra. Halle Pettersen. Filip Henrik Larsen. Här plås. Och Bölte sitter ned någon. Spädar. Heinafjärsvärderna. Pura tomma. Och nu Kyndil vi Iva. Heinafjärs all uppe nu. Som inte ettan Svea får bultarna in. Kyndil Liberator. Halle. Bulten läser. Daniel Heinafjärs och Søljan. Så frädar mot i högre. Magnus och Bulten knäpper hånden. Bulten knäpper av hånden. Kyndil kan fara framåt så dödja. Fjørstan till Kyndil. Karl Christian Kodron vid rimmar kökkenbrådet. Jonas Fossabrik till Venator. Och Bjärtsing. Som har tillsammans Bjärtsing. Och Heimer. Oj, Bjärtsing. Ole Lindeskog Johansson. Jonas Fossabrik. Sökten sig till strykten. Nej, tar för och bäckkedda. Daniel. Jonas. Här efter. Och go Kyndil Sverige. Ja. Kyndil har finnit väl på sig prat om satt med hålla inte. Av Oliver har finnit Peter. Sälja väldigt här. Jag är inte toy. Eisne allopsliga. Tossa vänstra av Onche. Och det är spel. Gabriel Zachariasson. Av vänstra av Onche. Oj, Jonas Fossabrik stöder bulten här för truvande sted. Jonas Fossabrik till 16-16. Så kött gånger. Nutchanda målet till Jonas Fossabrik. Och så ständrar Jonas och Kyndil ska att röna att vinna sig läslarna. Karl mitt fyra. Det är bra. Och finner väl Tobias, men oj, där får Slia läsa den ända så tror härliga denta, men han är så häpnad att det var Brixar frikast i första syfte av Tobias. Men där är det att det Män. Jag vet inte präcka kvar utsökningen kan sättas in till Karl Latter. Ja, det liknar stöpan. För han krossar bättre vad här så är gott plås. Men han är helt akkurat för det. Karl Christian Kodron. Det är bra mitt fyr. Hickan stiga. Tobias och mål. 15 målen. Tobias McLeod i Kjötlund. Tobias McLeod i Kjötlund. Søljan 16. Jonas, oj, lite annat länk på det helt in i Hamsen akkurat, ja. Heinafjärs sökte han sett i anlägget nu. Jonas. God Bjärtsing från Jonathan i Kindsmalen. Fighter vänstra 15 Bjärtsing. Och så kvickliga spalten stigna Tobias McLeod i Kjötlund.
Öcher månen. Och 16. Fight över satta målet just Fríggjadagin Kyndil. Tobias McLeod till Kjötlund. Spaltan gåendest. Sera gåendest. Nekvar. Ja, Tjaldur bultar. Och frambrotskast han finns. Hotagandest här. Han försöker någonstans rätt att tidslästen och Janne. Så det är inte som Sverige Oliver att nu ändå det. Och på att det inte så häppne vi. Han försöker ner. Jonas. Tar smitt 4 och Kyndil färdrar bulten. Så färdrar Deila som kurs ska få att över Heimer. Och han skorar till 16. Heimer, Marinarsson, Gord. Kjørt alt, ja, Gåon, Kyndil Sverige spel i atter. Heimer försöker sökta sett malen beina vinna till Filip Bjergjing atter. Jonathan i Kyndil vi ända när Bjergjing. Satta Bjergjing tja Jonathan. Karl Kodron för himmen. Av vänstra vång. Heimer atter. Ja, tycker inte jag var färdigjöken i hessyfte. Fullt hemmal då till Kyndil. Gabriel Petersen upp på hänka. Blocker 4 och så ändrar den högra vånge. Och bulter för fram i. Christian säger det runt sig. Han har björsar ner andra latta när det stoppar vid skretchen och natter. Han har björsar ner skulle hos honom se om att här kommer natten av desten. Till Josef Etinosa. Harui och Lebra Vinsra Batchever tacklar. Mitchell Eiskar Paulsen spelar upp. Josef. Jonas Fossabrik. Toppskytten i dag. Jonas Atter. Josef. En arbetar mot Mivern. Oj, för krösser framåt. Och Bjergjing. Jonathan för fädra bulten. Filip Endis Larsen över Rivnon Kotle för det har kostat det fjärta. Kyndil och Iva. Först kända Bjergjing tja Jonathan. För akra fädra bulten. Och nu Kyndil vi går stöv och 8 vid Simon. Och en lägger flera av Ötlån i 2 minuter. Nu vi kommer in och Mian 17 halvlek. Innan Mian 17 halvlek. Men det är inte så att du ska göra det allt av häst i stövnen. Böttren. Kläpper av Honton. Och Heinan Fjärsarner. Kunde föra fram. Spelar Tolja och boxsida Atlas här. Vi tar 13 minuter efter. Ja. FAXE kondi steva finalen. Tjadranchov Fjörstan. Lastan huvudskift. Första Kyndil sen här sen nu att Kyndil. Oj, för Filip Bartom. Han är läntraren. Tar vi brottskast. Smaller som till Richard till att lägga en läntraren och Steknesten sätter nette. Karl Christian Kodron hever tackla skaft. Brottskast till Heinan Fjärs. Jonas Fossarbrik emot Jonathan Borensvige och hever Steg väl den sans lötna. Kan han få fätra toppskyttan om här. Jonas. Här brottskast inne. Och jag för en omvägsmanare. Han färdas nog så efter Jonathan till att bulten träffar i stånst och sen i andra Jon också. Han är om att bjärka spölten. Och med största rätt så i stånstna och så i andra och så in. Och Eppe. Ikke var i strøytøy. Mal vi kjent, ja. Så hårdtongt. Så han treffer han vi i anledning i første syfte. Og så han treffer han i anledning i første syfte rundt over om. Begge venner, livfeller og dommer. Lykke til seg, Jonathan. Till Reira spelar vidare. Men Tuttinga mycket broadcast. Tja Heinan Fjärs och nu är det reisne.
Och Jan var för i manning Kvinnur. Oj, Kyndil vi en misstag. Patrik Klepper Anton ut i högra. Ja, stepa final och nervar och Chiva stöj. Två bollar mister. Och Kyndil inte just allt av inte stövna. 8 vi 3 mån och en lägger flyger nu 8 vi 2 mån. Och Jan var i manning. Och han har fiskar bollen. 12 minuter efter lika. Josef. För Tjaldur. Björking. Björn Rottskast, ja. T1. Amarsnon, han fer snäjande i mitten, svartkinslägare Josef. Så spåring att släppa hon eller inte. Men det är det som vi har tacklat. Och Astarsia sig för säkläsare. Kinsman. Filip Arne Ragnarsson skårar. Teker brottskastet kvickliga. Skårar sig 3 mål. Så han fjär snukt sig efter 1 mål. Och på till Kyndil. Gabriel Petersen ut i vinsten nu arbetar. Rönnar finna sikna och Josef här häktensliga. Norske bölten som Richards här. Inkast Kyndil. Vi minner låta i en 20 sekunder trätt. Att det kommer hem för kärnan 4. Inkast Kyndil efter. Kyndil täcks av gåa stund till skuldareisene. Heimer. Halle. Oj, en blocker från Jonas. Kvar för Esebölten. Han fyrer. Kyndil center. Filip Bendix Larsen hickar mot högre, sedan mot vänster. Tobias för Fältrån. Röjne så. Sansa om han är plats till här inte. Karl kommer in att han för skjuta och Björking från Ola Lindenskog Johansson. Har en fjärspel att vi Jan Larsson nu går 20 minuter resto i FAXE FAXE kondi steva finalen. Linje har blivit för samma att låta Leslie Mittensson. Jonas Fossabrik. Till Filip så Josef så Jonas alltså. Jonas och högra back. Vi tacklar. Karl Christian Kodron vi tacklingst. Josef. Filip. Han rullar sig och Kyndilsvägen ständigt in. Han är skärn i Röjnater, Josef. Mot Jonas, jobbar Tjaldur, står fjärrstöver, Jonathan Helins i skottet. Och Roger Western får Fältor i tornäster. Vält svär fram till Heim. Heim är ledd bort till Karl och så nu har jag tagit färg nu. Om Reppet här det är en shot om alloppen. Runt och ver idag har han väl avkör nu att tagit färg när bulten här resten. Bara väl att hämma alla stövna. Du har stått av Jainon och färgen touch mot resten av och stepa finalen. Filip. Halle. As först säger ut och Jonas för kladra bulten. Har en fjärsen här bulten åter. Josef. Filip. Gå av fjärda här. För Tjaldur. Frigast. Åtta för myntna här för Jonas. Och den har grejnliga leipeiningar. Nu kör man i mynt på förbulten här. För Josef. Roas näsa där vid. Oj, det går alltså från Josef. 3 mål till Josef. Etinosa är här då i. Karl Christian Kodron. Heimer Marnarsson Gård. Vänstra vånge och så är det att Ucha i högre till Palla Petersen. Och han, det vill säga han är emot Reinon och till han prickar för det. Där tar man väl 4 mål till Palla. Kyndil åter. Josef. Oj, han blir hejden nu. Men ja, ett brottskast vid tacklingsna åt sjöne. Och så är det att vi går så att vi styrer av Malver. Här spötter för Malver, det hälsar vi känt.
Så nøys halda nu ute. Det blir ikke skrasset for några Bjergik da sammen kommer. Han spalt vel, kjensmalverien. Jonathan skal rønne seg i brottskastet mot Jonas Fossabrygg. Og på etter siden 19, Jan lager 20-20. Tutja normale tja Jonas. Lama Barston tja Heiland Fjers. Filip Bendix Larsen. Palle Pedersen. Ja, missøknast. Løsnen har spillet ut høyre vong. Tropel har spillet. Ta du ruttler ut i serfintene. Og Heiland Fjersjøren kunne ikke sett alt av Hesson. Og legger seg 8. Nå, just 6 minutter resten i FAXE kondi stepa finalen til Drangjon Fjersjøna. Hotagan i håndbolter med Heiland Fjersjøren til Lägga purast av Jönon. Och Line skiftas. Det känns så där skiftas det här var Iva. Nu då har han Fjersjörner som har runt undan löte. Kommer på Jant. Josef. Och Baltumar var läser här i ett sånt frukast för tacklingen där framan undan. Och till är pura grätt till att ta han Fjersjörner för in och få en tackling och Bröna så spart chans. Vad gör det till Jonas så någonting går ner. Jonas Fossabrygg i 11:e målet så någon. Kinsman fick jag fram efter nu har de mist lästnatter kom att rum och har törva att få all upp i att häpnast. Och att krossa Paulsen och Hanfjärsvägen fram i för matchvägen bak framför Karl Christian Kodron är bollen ner som Tobias man klarade köttet och hjälpte till. Så Palle Pedersen att det ruttlar. Och vi brukstaver för frukast stas han till 4 Fredrik han rotlar sig ur finten ner så domaren ut för dem. Karl. Och på enga högra fot med skjuter. Ett tungt skott Korsken som ända väl mål någon. Tuttingar mycket mål så känner jag på 4 mål till Karl Christian Kodron. Heiland Fjersjörner. Söknan startar efter att lägga sig 8. Nu 5 minuter resten i. Jonas Fossabrygg. Och Will Josef han får finka med sig och avgrej stövna till Leutar. Ser häktes det lofta av Josef. Och så är det så att brukar resten av rösten till att snäga sig väl kökten. Flott mål. Två en till Heiland Fjers och Kyndil att det också där konstrukten så Siglägaren nu. Och Filip Broma var minst på kvar han hämtar Charles Jonas i Hanfjärsvägen. Hetta var öppen stöva till Kyndil. Nu vi får in och testar ändan 4 minuter 20 sekunder efter. En 2 måste nästan nu känns som står Leisla. Men han försöker ställa bollen på spel och så går Kinsman fram igen. Det är Filip Bendix Larsen. Och skorar och så Jan lägger i 4 minuter efter. Så kött väntar. I missed the butter. Men så det bara Søljan till senator. Filip Bendix Larsen vi så nog 15 mål. Och spännande det är här i Vanto. Här utanför första finalen. Filip Vardrom Ragnarsson för strax. Vi tacklar vår och Lente väl som 4 av 50 för frikast. Var en skott Vettler. Jonas Fossabrygg. Bjerging. Men här är frikast av Jonathan. Och Kinsmal någon iras i öjlet. Rimmar Bjerging i första syfte. Men efter ofta känns det att vi ska vara malväg i handbollen. Jonas. Filip. Jonas. Har han försökt att sätta lästen där. Josef. Jonas. Filip. Ja, tror jag sänder bättre ända bulten. Är näka Lydia plats i vänstra. Jonas Fossabrygg ända vid inte skott som John men Per skott just det som Jonathan hever kamer halt ju.
för att det blir 8:e bjärgingen tja Jonathan i Kyndilsmalen. Så rönner bratter upp plats och högra vånge, ja. Det är inte för jökten till Christiane. Han ska skilja gott Eistin, halda tämmer allt i efter. Kyndil nu vid chansen att lägga sig 8 vid halvån 3 mot 1 lika. Filip innan strykna och Palle färden och för loss och skårar. Palle Petersen med sin 15 mål. Nu har han fjärsen och denna. Josef Atter snäser köknum till trången omstövån och Kyndils vägen ständer 4. Hötlen Tjever och innan stål till Linebergen. Nu har han rönnat krösta bulten in till Daniel och strykene. Vi är lite så för att det är helt lov. Frökas Eistin för det som händer fram och undan. Josef Atter. Och så öliga trånga plåss någon att det snäger styck ut av skyn och tar extra tro på vissa brottskast. Jonathan i Kyndilsmalen hever. Görs varsviss i senast lötnar. Nu ska alltid röna sig mot Jonas och Fossabrik. Hever inte ettans av Finn Kjörle Fädronen. Vi brottskastsplätt någon. Ajeltjer. 12:e målet tja Jonas Fossabrik. Jalla gratter. 1 minutter. 20 sekunder efter. Hette är tuttingar mitt och all upp. Skårar Kyndil nu. Så han kivas då i. Att han fjärs för att hava. Och så som jag upp någon. Egen vanligt. Egen nervar. Men nu är det Kyndils all uppe. Tobias och vad det fänkar här. Ställt välvård Filip. Ända vi en frukaste. Ja, vi spelar inte strikspelaren utåt där till Kjoltsamt. Det är så boa för sig. Här Karl Bojare till hem. Bojare näka. Till Filip Bendik-Slaversen. Palle Petersen ska få på sjur här som skott och ser till Karl. Karl har brukt och neka spelare. Domaren kör det till för utrale. Kajan Fjärsjön får ut och Orega där så det inte finns spaltbulten. Så väl och tog helt det ganska Eistin mist och Tämrand Jakob stegar det efter 15 sekunder efter. Kajan Fjärs spelar 4 steg på cyklen. Filip Pajkan stiger och spelar via Josef. Pattinesi Kyndil Hebron här plås fram efter till Heimer. Han är pura laser. Och det är Kjär steg på finalen. Kyndil vinner 24-23. Ett nöjligast och tänkte pura mot kvärt i varje vant och så 15 sekunder. Han har själv hade vunnit sig på allten. Och i senaste vägstövne. Men Kyndils män får en norskan. Och är så orvakter för att sucha man så strax. Heimer, Marinarsson Gard, högplås i vinstre. Elger attacka bulten själv helt att spela och göra. Och tänkte han. Och helt högt kallt. Och Sergi Fyr att Kyndils Stranger Fjörstan och vinnare av FAXE kondi Steba gav sig 2025 efter en otroliga minneliga Steba-final och detta motiverar mål nummer 3 hemma. Tobias McLeod 17, Kyndil inte 6 mål och Palle Petersen av 5. Karl Christian Kodron av 4 och Filip Bendik-Slaversen av 5. Någon så vi skriva. Så Heinar Fjärs, Magnus Reslov Jakobsen 1, Jonas Fossabrik 12, Filip Bardum Ragnarsson 3 mål och Josef Etinosa Erharui 4 mål. Kyndil är Steba-vinnare efter en av de mest minneliga finalerna vi då ser ett av vikskiftet. I 22 Neckar har vi gåar. Heinar Fjärs är ner. Konira sig, hött i avkörn i håndton. Men Kyndils män, våra Jarver, Kvitcher. Annars tar bulten. Ikke fratt som jeg sa, akkurat kvart av som narsbulten, men Støvan tar der så fær fram etter Heimer fengar bulten. Hever kanskje akkurat som tidligere oppe til frier, men Heimer renner seg etter noen. Og så det til Ers. Skal ta avgjørende, vil avgjøre seg Steba-finalen, og ta gjør det Heimer Marina som går. Kyndil Steba-finalen, Tjaldur, Stranger Fjörstan, Vinsjata Mon, hjertelig til dere.